Snöleopardens spår leder alltid in i en grotta. I grottan sitter alltid en helig man och mumlar. Detta är inte detta. Berget Chomolungma kan vara ett annat berg. Även hos oss på våra lägre höjder blandar solen med sitt verk om dagen och fäktar månen med sitt sken om natten. Staden är kanske en annan stad. Vad jag behöver är inte en snöleopard, utan en fårhund som håller mina skuggor i schack. Ett stadigt stängsel kring något obestridligt. Detta är detta. Vore det så, det minsta bland berg, en kiselsten.